idag så ska vi med min papperspåse prata om Empties. Och då tänker några av er, vad fan är Empties? Jo, det här är en serie som jag har gjort från och till på min kanal ända sedan jag startade kanalen för 550 år sedan. Jag ska sälja de här så inte plasslar. Och det är nämligen en video där vi tillsammans går igenom skräp. Och det är alltså min papperskorg, och det här är alla skönhetsrelaterade produkter som jag har tagit slut på senaste typ ish-tiden. Och jag hade faktiskt bestämt mig för att jag ska sluta göra de här videorna. Men alltså, ni är så många, när det inte hade kommit någon Empties-video på typ 2 eller 3 månader, då var ni så himla många som bara, vadå, kommer ingen mer Empties? Och då bestämde jag mig, fan, jag gör väl en Empties till. Så om ni gillar Empties-videor, glöm inte bort att lämna en kommentar, kommentera era favoriter, vad ni har gillat, vad ni har inte gillat, alla sådana saker nedanför. För då vet jag ju att ni gillar den här videon, och då gör jag definitivt fler. Så jag vill säga det, att mellan förra Emptisen och den här så har jag tyvärr slängt massor utav skräp, men jag började liksom spara igen någon gång i höstas. Så det här kanske är sista 2-3 månadernas skönhetsskräp helt enkelt. Om du inte vet vem jag är, tjingelichong, jag heter Margareta, och så här års... Nej, alltså du vet det här spelet som jag har sagt 150 gånger just, så det sitter. Jag tänkte säga att så här har jag köpt en adventskalender, men det gör jag inte. Utan jag gör skönhetsrelaterat content året runt. På höstarna så öppnar jag mycket adventskalender. Men jag är fortfarande lite skadad efter det. Men jag använder också en hel del smink och skönhet. Låt oss hoppa in i årets första och kanske sista, vi får se. Empties. Låt oss hoppa in. Det första som jag har tagit slut på är ett torrschampo ifrån inget mindre än Living Proof. Det här är jumbo-storleken som är 355 ml. En sån här räcker länge. Jag kan redan säga, fast jag har öppnat den mindre nu. För ibland vill jag ha den här storleken också, lite lättare att resa med. Det här är ett av mina absoluta favorittorrschampo, punkt. Jag har en till här i, ska se, jag kan visa den också. För det här är samma torrschampo, men eller det är samma märke, Living Proof. Men det här är alltså deras Perfect Hair Day Advanced, och det här är deras vanliga Perfect Hair Day. Och många frågar vad skillnaden på den här är. Den största skillnaden tycker jag, alltså i ren användning, är att den här doftar lite mindre än vad Living Proof gör. Den är ganska doftsatt den vanliga, och båda är supertrevliga. Jag skulle säga att man får lite mer textur utav den gråa, och det tycker jag är någonting bra. Ofta så vill jag gärna ha lite textur, för mitt hår blir så jävla glatt dag 1-2 efter dusch. Så I like that. Och det här är enligt mig marknadens bästa torrschampo. Jag har använt den här i många många år, och den här är relativt ny. Var med i mina årsfavoriter 2022, så den släpptes väl 2022. Och jag absolut avgudar. These are really really good, och det är, om inte jag tror något annorlunda, så finns det kanske någon till av den här där i. Och det här är det torrschampot jag allra helst använder. Jag har en annan favorit just nu som jag har använt väldigt mycket, och det är nya Soothing Dry Shampoo från Maria Mila. Oh! Det är också bra, det är en väldigt annorlunda typ av torrschampo. Men oavsett så har jag alltid den Living Proof öppen, och jag har alltid den mini med mig. Hejdå! När jag åker någonstans. Ska vi se, jag har minst en, jag skulle gissa på fler. Ska se här, det kommer väl med tiden. Ska se om jag kan inte riva ner min tråkiga must med den här jävla enorma påsen. Jag tror att det kommer fler, men det här är Rapids Marking Brow Pen. Det är enligt mig världens bästa brunpenna. På ena sidan så har den en, ni vet, tuschpenna, och på den andra sidan så har den en, ni vet, traditionell brunpenna, typ browis style. Det här är så jävla bra, alltså så bra. Det är inte den jag har i brynen idag, utan idag har jag ett full face av Makeup Mecca som finns på kanalen eller kommer på kanalen. Jag vet inte i vilken ordning de här videorna går upp riktigt. Men det här är bara så jävla bra, den här pennan. Och jag har gjort slut på minst en till, skulle jag tro, kanske till och med 2 här i. Och jag har den i färgen Deep Brown. Hejdå lilla penis. Jag har tagit slut på några stycken olika. Jag ska se om jag kan plumpa dem together. Nej, men jag har i alla fall tagit slut på 2 stycken micellärvatten. Egentligen är det lite kvar här i, men jag får inte upp det med den här pumpen, så jag gav upp. Det här är Biodermas variant. Älskar den, jag tycker den är svinbra. Men jag har slutat använda Biodermas nästan helt. Inte köpt någon ny ens, trots att jag i flera år, typ 7 år, har haft den här varje dag på mitt sminkbord, den här eller den röda, jag har varierat lite. Så har jag typ slutat använda den, för att jag använder numera bara den här micellärvattnet. Det är Niveas micellär Soothing Water, och jag har redan köpt en ny sån här, den står här framför mig just nu. Älskar micellärvatten till
ta bort saker under ögonen, göra snabb, ni vet, när jag läppswatchar, du vet, så här, jag har, går igenom ganska mycket micellarvatten här nere i mitt sminkrum. Med det sagt så är jag inte världens största fan av micellarvatten som för att använda som varje dags rengöring. Det är inte det att det inte funkar, för det gör det. Men jag har så torr hud att jag vill gärna använda någonting väldigt väldigt fett och oljigt, så att inte jag torkar ut mig själv. Med det sagt så tycker jag att Nivea är en av de bästa. Den här, de formulerade om det här förra året också. Det är en av de bästa micellärvatten på marknaden. Otroligt billig och funkar så jävla bra. Torkar inte ut huden alls. Den här från Bioderma är också precis lika bra, men den är mycket mycket dyrare än Nivea. Och det finns ingen anledning att köpa Bioderma framför Nivea när Nivea är mycket billigare, trots att jag älskar Bioderma som sagt. Men alltså, jag kommer säkert köpa Bioderma någon gång i mitt liv, men jag föredrar verkligen Nivea. Jag har tagit slut på några stycken krämer. Vi ska se här. Det kommer säkert någon mer. Jag har tagit slut på två stycken utav två olika färger från Sol de Janeiro. Jag har alla färger öppnade. Bam Bam, den nya lila, rosa, rosa är det röd. Alltså jag har alla öppna upp i badrummet. Jag har redan köpt nya såna här. Jag älskar Sol de Janeiro. Jag tycker verkligen att deras krämer är några av de bästa på marknaden. Det är inte bara det att de är bra, utan det är också att de är luktar gott, de är dryga, de är feta, de är snygga. Jag har inga klagomål på det. Och jag tycker att det är skillnad på de olika krämerna, men jag har också använt dem sida vid sida. Men om du bara ska köpa en första gången, då hade jag tittat på vilken doft du gillar bäst. Och Sol de Janeiros dofter är väldigt olika, men också väldigt same same. Alltså du måste gilla den typen av doft. Och jag vill dock säga det att deras nya Delica Drench heter den, Delica Drench Body Butter, den lila, den är mycket mycket mer vuxen i doften. Superhärlig, lite nästan, alltså jag vet inte. Ja, den är så god. Om ni får chansen att dofta på den så gör det. Men de här är superbra och jag absolut, jag kan ju bygga lite ton här runt mig också, kommer absolut att köpa om. De har redan gjort det den här gången och kommer fortsätta att göra det, 'cause I can't live without my Sol de Janeiro. Nu ska vi se. Jag har lite Amika produkter här. Mycket hår har gått åt i höst. Och det är ju också såklart för att jag har fixat mitt hår en eller två gånger om dagen hela hösten, eftersom jag har öppnat så mycket adventskalendrar. Jag har en Undone Volume och Matte Texture Spray, och jag har en Perk Up Dry Shampoo ifrån Amika. Jag gillar Amika otroligt mycket. Jag tycker att det här är två av deras bästa produkter. Jag tror att den här, det känns som att den här har lite lite kvar i sig. Jag ska se. Ja, men det var inte mycket, man känner att det är mest luft som kommer ut ur den. Men det här är alltså textureringsspray och det här är torrschampo. Amika har otroligt trevliga stylingprodukter. Jag har mer från Amika, jag kan, kommer jag på. Jag har, oj oj, shampoo och balsam. Alltså svär, det finns ingen som kan balansera saker som Maggie, känner ni. Jag har också den här serien som heter Amikas Mirrorball High Shine och Protect Antioxidant Shampoo och Balsam. Och alltså för det första så gör Amika några av de snyggaste produkterna på marknaden, tycker jag. Shit pommes vad jag älskar dem. Stylingprodukterna är superior, jag gillar verkligen shampoo och balsamen. De här Mirrorball har varit väldigt så high shine, de är liksom till för att skydda håret och så. Det här är inte min favoritserie från Amika, det är en jättebra shampoo och balsam, men jag gillar andra serier bättre. De här stylingprodukterna köper jag om och om och om igen och tycker att de är värd varenda liten spänn. Så de här kommer jag också säkerligen köpa om igen. Jag tror inte att jag har köpt någon av de här än. Alltså jag har varit på en sån jävla Maria Nila kick, ni förstår inte. Jag kan typ inte använda någonting annat än Maria Nila just nu, känns det som. Så Amikan har fått tagit en liten, liten liten breather. Med det sagt så är jag helt övertygad om att jag kommer köpa om de här igen. Och mina andra shampoo och balsam favoriter ifrån Amikis. Så de slänger vi ner där nere. Apropå Maria Nila då, så har jag i alla fall minst en Maria Nila produkt här i, och det är deras finishing spray. Jag har redan köpt en ny, jag har använt den i håret idag. Som sagt, jag, när jag säger att jag har varit på en Maria Nila kick, då menar jag Maria Nila, Maria Nila, Maria Nila, Maria Nila. Alltså jag kan inte ens bära mer. Alltså jag har så mycket Maria Nila. Det här är bara de som står framför mig och jag älskar
älskar Maria Milas styling alltså. Jag har alltid gjort det, men det är någonting. Det var liksom det, vad ska man säga, ägget spräckte när de släppte de här tre produkterna i höstas någon gång. För att den här shaping, alltså heat sprayen, alltså värmeskyddet för torrt hår, kan vara något av det bästa jag har testat i hela mitt liv, i alla hårkategorier. Men det var inte det vi skulle prata om. Det vi skulle prata om finishing sprayet, och det här är mitt favorit hårspray. Den enda favoriten jag har haft längre än finishing sprayet från Maria Nila är 360 från Unite. Tyvärr är den alltid slut. Det var då jag började gå över till Maria Nila, och nu kan inte jag tänka mig att gå bort. Jag älskar Maria Nilas hårspray. De har också den här som är lite mer mörk, lite fuchsia typ, som heter typ Extreme eller någonting sånt, full, jag vet inte. Liksom, den här är då på Hold 4, och så finns det en hårspray som är Hold 5. Den är också jättebra, men den här är perfekt för att den är lätt att borsta ur håret. Nu har jag till exempel lite av den här i, och skulle jag vilja till exempel vilja styla om mitt hår med värme, då skulle jag vilja borsta ur hårsprayen ordentligt, så, och sen värmeskydd igen då, så att jag inte liksom bränner in hårspray i håret. Och det är så bra med den här, den gör ett fantastiskt jobb för håret att sitta så bra. Det blir lite crunchy, ni vet, lite, ni vet, så här. Men jag gillar det, för annars tycker jag inte att jag får den effekten som jag är ute efter. Så sluta balansera med saker, Margareta, snälla. Du är inte duktig nog för att göra det. Men jag älskar i alla fall den här, och Maria Nilas produkter, mycket sprayprodukter på det, tycker jag fejdar min färg i håret, och det gör inte Maria Nilas produkter. I love them, de är så bra, och ärligt talat, så jävla fucking fina färger. Orkar inte. Schampot och balsamet ifrån Maria Nila och det tycker jag om, jag älskar inte. Jag har pratat om det innan. Jag har nog en uppsättning, eller om det var förra MT-sen, jag minns inte. Eller så var det under den här tiden som jag inte sparade mina MT-s. Men jag kan antingen älska Maria Nilas shampoo balsam för hårbotten, men då mår mitt hår dåligt. Eller så älskar mitt hår det, men då mår min hårbotten dåligt. Så shampoo balsam, jättebra, men inte bäst. Maskerna, ljuvliga, stylingen, superior. Superior! Ska vi ta någonting annat än hårvård eller? Oh, det här, oj varför, undrar varför jag lagt den här i. Jag kanske tröttnade, eller jag kanske inte hade plats i badrumsskåpet, så kan det också vara. Jag har gått igenom flera stycken såna här förra året. Jag älskar också att jag bara absolut älskar den, och så har jag lagt ner den här ute. Men det här är en av de bästa, billigare oljerengöringarna för smink och så, alltså för huden. Det här är en Gentle Cleansing Oil från Ako. Det är en renodlad olja som löser upp all typ av smink på ansiktet. Och är absolut ljuvlig. Nu stör jag mig lite på att jag har pratat bort allt mitt gloss. Ska jag vara en sån? Pick me. Alltså det här är så jävla trevligt. Ja, ni får kolla på Makeup Mecca-videon. Förlåt, jag vill bara vara en sån pick me. Så jävla trevlig Gentle Cleansing Oil. Alltså den här är så bra ifrån Ako. Jag vet inte återigen varför den har hamnat här, för den har legat här en liten stund nu. Det kan bara vara att jag tänkte att den var slut och så. Jag vet inte, ibland så vet jag inte riktigt vad jag tänker. But it is what it is, och den här är jättebra. Skulle absolut köpa igen, har köpt dem förut. Så skulle kunna. Jag har en handtvål här, jag har två handtvålar. Det här är min favorit, en av mina favorithandtvålar genom tiderna. Det här är Ritual av Ayurveda. Så säger man inte, men det är den röda. Och det är en indisk ros och mandel. Och det är min favoritdoft ifrån Rituales. Köper om dem hela tiden. Alltså jag älskar den här, Fredrik älskar också den här. Så den köper vi hela tiden, den är rik och härlig. Den här älskade jag. Det här är Litchi, Frozen Litchi från Yves Rochers julkollektion. Super trevlig. Men det kommer inte köpa om den. För det första så var det en julkollektion. Men det är skillnad på tvål och tvål. Det här var en väldigt vattnig tvål. Med andra ord, det behöver ganska många pump för att liksom få upp något lödder och verkligen rengöra händerna. Samtidigt som du behöver typ ett pump ifrån Rituals. Och det blir liksom inte billigt att ha en billig tvål när man måste använda fem gånger så mycket. Supertrevlig doft. Alltså den här doften är sjukt, den här borde de ha i en parfym alltså, jag säger bara det. Men Rituales is better. Ska vi se, men nu börjar det bli så pass lågt att jag kanske kan ja, jag hade Maria Nila här i. Jag visste det. Och jag pratar om det igen då bara. Jag har använt True Soft ifrån Maria Nila. De här gjorde jag slut på någon gång kanske. Jag tror att jag använde de här precis innan jag började testa Grassetti i somras.
Och älskade ju grassetten. Och det var verkligen en tydlig skillnad när jag gick bort ifrån de här, att det här inte har funkat så jättebra för mitt hår. Alltså jag gillar de här, de doftar också jättebra, återigen förpackningen och sånt där on point. Men jag får verkligen välja med Maria Nila om jag använder shampoo balsam regelbundet, om hårbotten eller håret ska må bra. Jag kan aldrig ha båda. Och jag har testat den här Heal Color något mer, och jag tror att det är någonting bara som, ja, jag får helt enkelt välja. Vissa sorter passar jättebra för håret och vissa jättebra för skalpen, men aldrig samtidigt. Så that's too bad. Jag älskar dock supermycket som sagt på Maria Nila, men inte, jag kan inte säga att jag älskar dem där, måste jag säga. Gumman var tvungen att ladda batterierna inför omgång nummer 2. Jag var tvungen att byta batterier på kameran. Det blir som när man filmar och filmar och filmar. Okej. Torrschampo ifrån Indie Beauty. Absolut ljuvlig. Skulle slåss för denna. Superbra. En av de bästa torrschamporna i budgetsegmentet tycker jag. Med det sagt så är den här ganska liten. Det är 200 ml i den här. Och i den här storleken då. Okej, okay, det är också 200 ml. Okej, okay, fuck it då. Jag har räknat på det där med priset i alla fall. Är att den är absolut billigare, men den är inte jättemycket billigare per liksom användning, eller vad man ska säga, än mina favorittorrschampon. Och då blir det liksom inte att jag tycker att det är värt att köpa den billigare. Med det sagt så älskar jag den här. Jag skulle alla dagar i veckan använda den här. Och jag älskar ju Indie Beauty. Det är ju inte heller någon nyheter. Jag vet att en del av de sakerna som jag slängde när jag inte sparade hudvården och sånt var väldigt mycket från Indie Beauty. Så att egentligen borde det ha varit mycket mer Indie Beauty här i. But it's not. Men jag älskar torrschampot ifrån Inde. Jag älskar Inde alltså. Vad ska vi ha? Det är väldigt mycket hår i här. Här har vi lite hudvård, eller har vi lite, ja, ah, det här är så jävla dålig, den tar vi. Det är fanken. Vad har jag gjort på mer då? Hallå? Just det. Okej, okay, jag har faktiskt 4 cleansing balms. Jag kanske har fler, jag har 5. Det är ju en del saker som jag går igenom mest då. Cleansing balms, torrschampon. Så är det med det. Clinics Take the Day Off Balm. Använt 100 miljoner förpackningar genom åren. Absolut ljuvlig, jag har inga klagomål. Ta bort allting på ett helt ljuvligt sätt. Jag ska bara bygga mitt horn på den här sidan så jag kan slänga den här sen. Absolut ljuvlig, inga klagomål. Det skulle vara priset då, för den är ganska dyr. Jag har inga klagomål. Pharmacy gjorde inte slut på, för att jag tyckte inte att den var bra. Det här är Green Clean Pharmacy Cleansing Balm. Alla pratar om på TikTok. TikTok ljuger ibland. I den här gången så ljög TikTok. Och jag gillar helt enkelt inte den här. Jag tycker inte att den är bra. Bra. Jag ska ta den gula sist, för den är så jävla dålig. Hygge, deras Soft Reset Green Cleansing Balm. En av de bästa nya cleansing balmen som jag har testat på väldigt länge. Alltså Splittansbröjtans nya som jag aldrig har testat innan. Jag har redan köpt en ny sån här som redan står i mitt badrum. Jag använde den senast igår kväll. Jag tycker den är otroligt trevlig. Relativt prisvärd, väldigt sorbetig. Jag har märkt att det är den typen av cleansing balm jag helst har, som är mer som en sorbet som smälter till en riktig olja på huden, men som ändå är enkla att sjunka eller skölja bort eller svepa bort. Absolut ljuvligt cleansing balm, inga klagomål där heller. Världens bästa cleansing balm, här är en jumbo size. Jag har en ny sån här också, fast jag har den gula nu i badrumsskåpet. Det här är deras, alltså det här är Vanilla Co, deras Clean It Zero. Och det här är, åh, oh, det här är enligt mig, handen på hjärtat, världens bästa setting spray. Nej, det är inte ett setting spray, Margareta. Det är ett cleansing balm. Alltså jag älskar detta, jag har ingenting negativt att säga. Det här är enligt mig the OG. Jag har använt den här första gången jag nämnde den här på min YouTube-kanal, typ 7 eller 8 år sedan nu. Och det här är verkligen världens bästa cleansing balm. Absolut ljuvlig, 10 utav 10. Inga klagomål skulle använda. Om jag bara fick vända en enda cleansing balm, så kör den här. Många som frågar om det är olika på de olika färgerna. Jag har alltid sagt att det inte är det. Jag har ett undantag, och det är att för ett tag sedan, alltså i slutet av 2023, så släppte de Clean It Zero Mandarin C. Och det här ska då vara samma produkt. Den här är inte samma, den här är fruktansvärd. Jag har bara använt den kanske 2 eller 3 gånger, och absolut inte. Alltså den kommer inte nära utan min hud, väldigt väldigt parfymerad. Tar inte bort vattenfast smink, tar inte bort liquid lipstick, gillar inte. Så de här är inte created equally. Alla andra cleansing balm med den här, den blåa, gröna, gula, de funkar ungefär likadant across the liksom
across the board, men inte den gula. Så köp inte den, köp den rosa. Eller det här är mer än orange. Köp den gula som ser ut så här fast den är gul. Den ska ni köpa. Hejdå. Vi ser här. Nu blev det varmt här inne. Jag gnällde precis förut att jag bara, det är lite kallt här nere i min lilla källare. Nu är det varmt här nere i min lilla källare. Ska vi se om jag kan hitta en liten fläkt som vill fläktas på mig. De här har jag gjort ut på en del. Det här har varit min favoritkitmask. Jag orkar typ inte kitmaska så himla ofta längre. Alltså jag vet inte. Jag älskar tanken, jag älskar att så. Jag älskar när vi är på typ semester och sånt, vet. Man ligger ändå och läser en bok, man kan slappa på en liten kitmask. Absolut. Men i min vardag, everyday, alltså jag har verkligen minskat min hudvårdsrutin. Alltså jag pallar inte. Med det sagt så har jag verkligen tyckt om de här hydrogelmaskerna ifrån X-Lash. Jag har använt dem otroligt mycket här i slutet av förra året. Jag har bara sparat en för att jag pallade inte spara allihopa. Vad spelar det för roll? Men de här är så himla bra. Jag har två produkter här i också som inte riktigt är slut än. Av en annan anledning, jag älskade de här, men jag har inte längre orange hår. Det här är Treat My Color. Och det är ett, vad heter det? Det är från Session, alltså Session Map som sköter, ni vet, distributeringen för Living Proof, K18, hela den här grejen. Och det här är då deras färgbevarande masker. Och de här är jättebra. Jag har blandat den orange och koppar och fick fram en fantastisk fin verk. Så vill jag ha bra färgmasker till håret, vare sig du är blond, brunett, rödhårig, you name it, så har de det. Och de här är så himla bra. De doftar också helt ljuvligt. Lämnar inte direkt några fläckar. Du vet, jag har inte fått några fläckar på handdukar, kuddar, you name it. Jag kan inte garantera det såklart, men jag har inte upplevt något sånt problem överhuvudtaget. Jag ska faktiskt kolla om de har någon sån här mörk hårfärg som, alltså någon mask för den här mörka hårfärgen, för då ska jag beställa en, tror jag, för att jag skulle vilja fräscha upp hårfärgen lite grann ibland. Nu som ni ser är ju det här väldigt väldigt likt min naturliga hårfärg. Alltså jag har liksom så här mycket utväxt eller så, och den syns ju knappt för att det är ju det här min hårfärg, men ibland vill man bara fräscha upp längderna lite grann, och det kan man definitivt göra med den här. Hejdå. Men jag behöver inte ha kvar dem för att jag har inte längre orange hår. Åh. Vad ska jag ta nu då? Jag tar upp lite smått och gott. Åh, här var en brynpenna till ifrån Rapid, svinigt bra. Mascara ifrån Idun. Det här är Iduns vattenmascara, alltså deras 38-gradiga mascara. Jag pratade om det här i mina årsfavoriter. Jag pratade om det i min, jag vet inte, alla videor någonsin. Jag använder typ ingen annan. Det här är alltså en 38-gradig mascara som man helt enkelt tar bort ifrån fransarna. De kommer av i klump när man har en varmt vatten bara. Och det är 38 grader eller mer som krävs. Med andra ord, när du gråter och hit och dit, så sitter den som den ska. Den flikar inte, den går ingenstans, den håller böj fantastisk. Om du har problem med att mascaror kladdar, du blir svart under ögonen, det ramlar ner i klumpor, köp en 38-gradig mascara. Köp Iduns, den är bäst. Jag har träffat eller testat otroligt många 38-gradiga mascaror förra året, för det har blivit så jävla trendigt. Men den här är så överdrivet jävla bäst att jag kan inte beskriva med ord. Ni är så många, ni är 100, kanske tusentals människor, nej ni är tusentals människor som har köpt den här på min rekommendation, och ni är så, jag har inte hört en enda riktigt dålig recension. Alla älskar den här. Så that's really good. Jag har tagit slut på ett bryn och ett fransserum. Ni vet att jag använder det här. Det här är Grande Lash och Brow. Och det är alltså Grande Cosmetics. Jag har använt de här frans och brynserumet. Är uppe i 2 år, kanske mer. Jag har precis köpt en ny, jag har inte använt, de här var ett tag sedan de här tog slut. Jag har inte använt något nytt, och som ni kanske vet om ni har tittat på mina sminkvideor, så har jag, det är därför mina bryn ser lite konstigt ut, men jag gjorde ett browlift och behandlaren butchade dem, så jag har fått upp en kemisk skada och brutit av alla mina hår på mitt bryn. Skål. Hårsäckarna verkar ha klarat sig också, det är bara bruna, så jag bara väntar några cyklar på att bruna ska återhämta sig. De börjar återhämta sig nu, men de ser fortfarande bra butchade ut. Så jag ska absolut börja använda brow serum igen när de har helt läkt, för huden under är läkt, inga sår eller så, men den är otroligt känslig och det kommer ta några månader innan den kemiska skadan på huden har lagt sig lite. Så är det med det. Tvärbra, några av de bästa frans- och brynserumen som jag någonsin har testat. Ögonskuggsbas har jag i alla fall två. Det här är, de är bara, ser bara ut som att de är fyllda för att de är, det blir luft i dem när man lägger dem. Men det här är Gloss Gods That Base. Och jag har visat det här i några videor på senaste. Men de har bytt förpackningarna på de här.
Oh, ni vet ju att det här är världens bästa ögonskuggsbas. Men va? Var har jag lagt den då? Jag har filmat så himla mycket nu i dagarna inför min semester. Så jag vet inte vad jag har lagt någonting. I don't know for shizzle, men hur som helst, det spelar ingen roll. För att det här är, jo, jag ser den på marken. Under mig. De har bytt förpackningarna till de här lila som är helt fantastiskt jävla fina. Ser ni de sjugare? Så jävla fina. Och jag har ju då såklart använt upp de här så gott jag kan innan. Och nu är de typ slut. Vanligtvis brukar jag faktiskt klippa upp dem och använda innehållet. Men det gör jag inte med de här som de nu har bytt förpackningar. Och de är precis likadana på insidan. Inga konstigheter. Det är bara det att de har bytt förpackningsfärgen. Så att det matchar typ mer Gloss Gods brand. Men det här är enligt mig världens bästa ögonskuggsbas. Jag använder i stort sett ingenting annat. Det finns många ögonskuggsbaser på marknaden som är bra. Men ingen som är lika bra. Som Gloss Gods. Vad har vi där? Vi har lite mantle. Inget konstigt va? Här är också helt övertygad om att jag har fler mantelprodukter som jag tagit slut på. Alltså jag vet det. För att är det någonting som jag använder väldigt mycket så är det mantel. Men när jag till exempel rensade ut mitt badrumsskåp innan jul och så. Då, alltså jag jobbade inte då så jag tänkte inte ens på att jag skulle spara det till Hemtis. Så att de har liksom inte följt med hit. Utan... this what it is. Rebound serumet vann favoriter 2022 såg jag när jag tittade på kanalen igår. Och videon för bästa hudvård 2023 är också upp och där är den med igen. För att jag trodde den släppte 2023 eller där precis i brytet. Men oavsett så är det här fortfarande ett av mina favoritserum. Jag har alltid en sån här i mitt badrumsskåp. Den är fullproppad med CBD, peptider, hyaluronic acid, stamceller. Alltså den är så härlig och stärker min hudbarriär något enormt mycket. Älskar denna. The Ice Cream har de bytt förpackning och namn på. En av mina favoritögonkrämer. Och The Rich Cream är en av mina favoritprodukter. Punkt ifrån Mantel. Och jag har använt den här järnet alltså. Ja, som ni ser så är ju min burk slut. Men jag, I can't stress enough hur mycket jag älskar Mantel. Det är ju verkligen ett topp 3 hudvårdsmärke för mig. Och alla de här tre produkterna rekommenderar jag varmt. Den här har de som sagt bytt förpackning på. Den ser annorlunda ut nu. Men den finns på hemsidan. Och jag älskar mig lite. Men då. Då har jag mer där. Jag har ätit vitaminer har jag gjort. Och jag har ätit vitaminer från New Nordic. Och det här är Scalp Comfort hår- och hårbottens grejer. Och jag har lagt i en burk här. Men jag har käkat 3 burkar. Alltså 2 burkar är första kuren. Sen undan, alltså upp, vad ska man säga? Man upprätthåller detta med den tredje. Och jag måste säga, och det är så svårt att avgöra tycker jag, med vitaminer. Funkar de inte. Men jag måste säga att jag har fått ett jättefint resultat utav den här Scalp Comforten. Och jag har ju då käkat den fulla dosen som är 6 kapslar dagligen i 8 veckor. Och sen har jag då reducerat till 2 kapslar dagligen och det käkar jag fortfarande. Jag har några kapslar kvar, jag måste beställa nya. De här är absolut ljuvliga. Har ni problem med skalpen så tycker jag definitivt att det är värt att testa. Jag vill dock säga att det är jättesvårt att avgöra om jag har ändrat mina produkter. Om jag har sovit med torrare hår än vanligt. Alltså förstår du vad jag menar, det är så många saker som spelar roll på skalpen. Så det är svårt att säga om det är den här. Men jag tycker att jag känner min skalp väldigt bra. Och jag tycker att de här Scalp Comfort har gjort extremt stor skillnad. Jag märkte ingenting tills liksom de här 2 månader eller så hade gått. Eller 6 veckorna. Då, jävlar, älskar. Kommer absolut köpa igen. Speciellt eftersom jag har så himla mycket problem med just skalpen. Okej, nu har jag de sista produkterna här. Jag ställer dem framför mig. Det här är ett minitorrschampo. After Workout Dry Shampoo. Ifrån det svenska märket Moss och Nor. Här borde jag också haft med 2 eller 3 deodoranter ifrån det här märket. Jag gillar också grapefruiten bäst. Jag funderade på om jag hade en öppen borta på hyllan där. Men det hade jag nog inte nu. Deodoranten är också jättebra. Det här torrschampot är bra. Jag ska se om det är något kvar. Det kommer inte ut någonting. Det är bara lite puff och lite luft. Men den här är jättebra. Jag får dock lite ont i huvudet utav doften. Funkar otroligt bra. Och det här är också ett av de torrschamporna som inte irriterar min skalp. 100% veganskt och gjort i Sverige. Stor plus. Jag skulle definitivt kunna tänka mig använda igen om jag skulle få. Men jag känner att jag känner mig ganska nöjd med de torrschamporna som jag har som favoriter. Men deodoranterna är sjukt trevliga. Första... eller det är faktiskt antiperspiranter nu när jag tänker efter. Men antiperspiranterna är sjukt trevliga. Man blir torr.
doftar gott. De är också väldigt neutrala i dofterna, så passar alla könsidentiteter liksom. Och absolut ljuvlig, väldigt härligt märke tycker jag, som jag är sugen på testa mer från och se fram emot i framtiden. Torrschampo tror jag att jag skippar. Deodoranterna 100% borde ha varit här i. Jag har köpt på en olja ifrån K18. Det här är K18s Molecular Repair Hair Oil. Har köpt en ny, den är här någonstans. Åh nej, den står uppe förresten. Den står uppe vid mitt badrumsskåp, för att jag brukar lägga i kvällarna innan jag går och lägger mig. Och den här är en så trevlig olja. Jag gillar inte alla typer av oljor i håret. Nu löser min frans upp här. Jag gillar inte alla typer av oljor till håret, men den här är så trevlig. Color Wow, jag har gjort slut på en liten. Jag har en stor här framför. Jag har säkerligen fler här om jag... Jo, här har jag en till Color Wow. Alltså jag älskar Color Wow. Jag har bara gjort slut på liten. Den här gjorde jag slut på någon resa här nu relativt nyligen. Kanske när jag var iväg innan och jobbade innan jul. Men så jävla trevlig produkt. Det är en antifrizz och anti-humidity. Så att om du är i ett klimat som är lite fuktigare, då kommer du hålla ner frizz och göra att håret och sånt håller sig stylat längre. För det slår bort fukt helt enkelt. Så trevlig produkt. En av de sista produkterna är från Elementary, och det är deras Recovery Mask Cream. Jag älskar Elementary, det var med i mina årsfavoriter faktiskt för 2022. Och jag älskar märket generellt. Det är samma formulerare som från ett av mina favoritmärken, Dermasutic. Och den här var jättetrevlig. Jag har köpt om den här 2 gånger tror jag, så jag gjorde slut på 3 sammanlagt för att jag fick den första. Men jag skulle absolut kunna tänka mig att köpa igen. Och sista produkten som jag har... Nej, förlåt. Näst sista produkten som jag har framför mig är Skin Reboot Exfoliating Pads ifrån Lövengrip. De här är super super trevliga. Lite dyra för vad det är i dem, men jätte jättebra. Och sista produkten som jag har använt slut på är Brow Games Brow Vax. Den heter Instant Brow Lift Vax. Jag har redan köpt ett nytt. Det är mitt favoritvax till brynen. Och jag avgudar det. Det är så himla bra. Det är enligt mig marknadens bästa brynvax, och I will fight for it. Och det är det jag har att säga om mina empties, hörni. Jag vill jättegärna höra vad er sista smink- och hudvårdsprodukt var som ni använde slut på. Lämna gärna en liten mini-recension i kommentarsfältet, så jag får läsa massa goda recensioner också. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Som sagt, vill ni se fler empties, lämna ert engagemang på videon. Titta klart på videon, tryck tumme upp, lämna en kommentar. Kolla en gång till för all del, så att jag ser att ni verkligen tycker om den här videon. Så kommer jag fortsätta att samla mitt skräp här i en påse resten av året. Tack för att ni tittar idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Mwah!